The last thing I remember him saying is he said, "Mom, I have 43 lives." He was playing a new Super Mario Brothers video game in the back seat. And I think about the irony of those words every day. Det var jullovet 2011 och resan längs Interstate 83 utanför Baltimore i Maryland förändrade allt. En trafikstockning uppstod, men föraren i bilen bakom familjen Owen såg aldrig situationen. Han talade i mobilen och med en hastighet av 100 km i timmen blev kraschen enorm. And when he hit us, he had not even applied his brakes. And as a result, my son never regained consciousness and he was pronounced dead at Johns Hopkins Trauma. And my daughter's femur had snapped and my husband's shoulder was shattered. Jake blev bara 5 år gammal och mamma Susan har berättat historien nu så många gånger att hon nästan inte gråter längre. Men det är inte meningen att en mor ska förlora sin 5-årige son och därför har hon bestämt sig för att förändra lagen. We feel that cell phone distracted driving is the new drunk driving. It now kills more teens than drunk driving. And we don't want what happened to our family to happen to anyone else. Det är bara att erkänna. Hur många gånger har man inte själv suttit och trasslat med mobiltelefonen för att skicka meddelanden eller ringa trots att trafiken är hård och intensiv? Här i Maryland säger trafikmyndigheten att vid 20% av alla olyckstillfällen så är minst en av förarna okoncentrerad, alltså till exempel håller på med sin mobiltelefon. Ibland är det ensamt, men ingenting kan få Susan att stanna upp. Och promenaderna till stadshuset i Annapolis, Maryland har gett resultat. Men nästa vecka ska förhoppningsvis politikerna här rösta om den nya lagen som kan ge upp till 3 års fängelse och dryga böter för oaktsamhet. But is it fair to compare drinking and driving to texting and driving? I think you have a lot of young, inexperienced drivers who think that they can be texting while they're driving. And, you know, even experienced drivers, for experienced drivers, it's extremely difficult. So for young drivers, it's even more dangerous. Den nya lagen kan bli unik för Maryland. Bara delstaten Utah har liknande bestämmelser. Men för familjen Owen kommer väldigt lite att förändras. För den 23-åring som kraschade in i familjens bil blev frikänd. People need to realize that what they're doing in the car, that when they're driving, what they have is a 2 to 3 ton weapon. And if you're not focused on the road and you're not paying attention, that weapon is going to kill somebody.